Ja, jag heter Joakim. Jag kommer från Lifeföreningen SLI i Skellefteå och från Eternas arrangörsgrupp som arrangerar Sägner från Eterna, Trons makt. Det står det här också. Sägner från Eterna 8. Det är en low fantasy-kampanj med vissa magiska inslag. Kanske är det high fantasy ändå. Det handlar om fyra människor och folk. Deras interaktioner, deras intriger och deras äventyr. Det äger alltså rum i Skellefteå-trakten, vilket är en bit ifrån här. En bit ifrån Skåne också. Och en bit ifrån många trevliga ställen där det finns trevliga lajvare. Men för att väga upp allt det där, för avstånd är ju ingenting speciellt för folk som bor i Sverige ändå, så har vi ett fantastiskt lajområde som jag tänkte börja med att berätta om. Det är inte Sveriges största område, men kanske Sveriges stabilaste. Timrade hus som med fördel backas på med traktor och står kvar ändå. Världshusstämning av rang med blyglasfönster, en lampkrona man kan tvinga sig i, den är byggd för det, och mycket annat trevligt. Här ser det utifrån på en öppet husdag vi hade en gång. Det är själva värdshuset i mitten, köket till höger och blandat folk som beundrar. Förutom själva husen som är fem till antalet just nu, det som har fått ett till i sommar, så vill man bygga hus så kan man komma upp till Skellefteå. Förutom själva husen så finns det stora skogar, det finns klippor och hällar som de som smyger i skogen rör sig över, kommer komma mer till det. Sen finns det förstås massor av vacker natur. Här har vi en magisk bild på den. Eterna Live-kampanjen. Som sagt, fyra människor folk. Det är oknytt och sånt i skogarna, är det mera vitskepla som tror på. Så fokus är på de här folken. Jag tänkte läsa högt från mitt propagandamaterial som jag har lagt fram. Någon kanske har sett det, det är häften. Jag har massor av dem, så ta ett om man vill. Om man vill komma ihåg vår webbadress och sånt. Först har vi loterna, ett folk som mest går klädd i rött, som jag presenterar så här i det här propagandamaterialet. Loterna lyder under och prisar sin envälje konung. Riket är välordnat och rikt tack vare de strikta hierarkierna där alla vet en plats och där kvinnorna räknas som omyndiga och tas ansvar för av män. Man dyrkar även rikedomar och den vetenskap som kommer genom de lärdes diskussioner vid akademierna. Patriarkalisk kultur alltså, som för ögonblicket i kampanjen håller på att vinna stora framgångar med sitt taktiska spel, intrigmakande och politiska intriger. Sen har vi lohelarna, de blåklädda, som följer sin allvisa gud om Judas. Man lever i jämställdhet och jämlikhet, tar sin mors eller fars yrke och skaffar många barn. Allt i en strävan att uppfylla hela eterna, så som gudomen Judas påbjudit. Allt som är tillgång för Judas och hans folk är av godo, även krig om så behövs. Ett folk som just nu slits upp av ett religiöst inbördeskrig som är en stor del av intrigerna på det kommande livet, eftersom mycket kommer att ställas på sin spets. Nu är det ändå hunnit till live 8 och det börjar vara dags att se vem som egentligen tar makten över det här riket. Sen har du de två mindre civiliserade folken, shaulorna, de vilda högländerna. Ser ni någon i kilt här? De är i skugga där förresten, de syns inte så bra. Så är det högländerna, inspirerade av Braveheart och annat bra. De beskrivs så här. De lever i de karga högländerna omgivna av skogar och höga berg, uppdelade i klaner eller ätter, vars färger man bär på sin kilt. Varje vuxen shaul bär ett hedersvärd, de flesta använder det inte ofta. De är stolta och prövar ofta styrka, mod i spel, lek och äventyr. Sen har vi Vodernas folk, de som smyger i skogarna, lever ett undanskymt liv, flockar och stammar gemensamt, tar hand om barn, läger och sysslor. Smyger i skogarna och skyddar sin skog. Överfaller ofta den som minst anade. Om de kommer av deras väg. En stämningsbild på en återskapad strid från livet. 4-7 juli 2013. Märker att jag fint överlappar livet från föregick mig. Men det är långt mellan Skåne och Skellefteå, så väljer man, det är bara att välja landsända här. Norr eller syd. Börjar runda av. Japp. Eterna.nu är adressen. Den som vill veta mer kan haffa mig eller sno ett sånt där häfte i Lundom, vilket som passar den bäst om man är social eller inte. Resten av varggruppen orkar inte hela vägen ner. Så, ni får haffa mig. Ja, hej då!